Om du har Mac så är det ganska troligt att du har tillgång till programmet Keynote och du kanske föredrar att använda det. Och Det är givetvis helt okej okay och upp till dig. Jag ska visa dig några saker du behöver känna till ifall det är så att du ska lämna in eller visa en presentation som är gjord i Keynote. För att din lärare och dina kurskamrater ska kunna öppna presentationen så behöver du när presentationen är färdig välja att exportera den och det gör du under Arkiv och Exportera till. Och här kan du exportera den till PowerPoint om det är det som ni ska lämna in i kursen. Eller så kan du exportera den som pdf om du vill ha den bara med text och bilder. Om du har fått i uppdrag att spela in din presentation så finns inspelningsfunktionen i Keynote här ute. Du väljer Dokument och sen så fliken Ljud och klickar på Spela in för att komma igång med inspelningen och efter att du har gjort en inspelning så väljer du Arkiv och exportera och i så fall väljer du att du vill exportera som en film. Och slutligen, om du ska visa din presentation på en projektor så är det viktigt att du har koll på vad du har för anslutningsmöjligheter på din Mac och att du ser till att du ordnar en adapter ifall det behövs för att koppla in projektorn.